Marcus Noterius kärleksliv berättar om stora åldersskillnaden, gått ganska fort. På midsommarafton visade Marcus Noterius upp sin nya flickvän för första gången. Nu berättar han om hur de träffades och den stora åldersskillnaden mellan paret. TV4-reportern Marcus Noterius, 48, har blivit Nyhetsmorgons alldeles egen försökskanin. Genom åren har han hunnit med att prova på det mesta, exempelvis backhoppning, bäda isvak och bli begravd i en lavin. Sommarplanerna med kärleken Titti Söderholm. På midsommarafton visade han att det inte bara går bra på jobbet, utan i kärlekslivet också. Han visade då upp sin nya flickvän Titti Söderholm, 60, för första gången och bekräftade lyckan för hänt. Ja, det är det, svarade han på frågan om det var just hans flickvän. För hänt har han även berättat om det nya parets sommarplaner. Vi har lite lösa planer för sommaren, men det blir någon roadtrip i södra Sverige i alla fall. Vi har pratat om västkusten, och kanske även åka ner till Skåne, för min flickvän har aldrig varit i Skåne och semestrat, så hon ser fram emot det, att hälsa på lite vänner där nere, sa han i början av juli. I en längre intervju med Aftonbladet öppnar han nu upp om hur han träffade kärleken och hur första tiden med Titti har varit. Man kan säga att vi sprang på varandra av en slump. Ganska fort kände vi att vi tyckte om varandra och började sedan dejta. Det har gått ganska fort, men det känns fantastiskt bra, säger han till tidningen och fortsätter. Jag har fokuserat väldigt mycket på barnen när de har växt upp. Men barnen är ju större nu och man blir lite mer ensam när de är ute med sina kompisar. Det känns underbart att ha hittat en partner man kan hitta på saker med och även planera framåt med. Marcus Noterius om åldersskillnaden med flickvännen. Han träffade mamman till sina barn strax efter millennieskiftet, men de separerade för ett antal år sedan. Nu kilar 48-åriga Marcus Noterius stadigt med en 12 år äldre Titti Söderholm. Titti är också lite äldre än jag, det skiljer 12 år mellan oss. Men hon känns mycket yngre. Det där med ålder är jag inte så fokuserad på, fortsätter han till Aftonbladet. Marcus själv är bosatt i Östersund och det är också därifrån han gör de flesta av sina uppdrag för TV4. Titti däremot. Hon bor en bilfärd österut på cirka 3 timmar i Härnösand, men paret lyckas pussla ihop det bra ändå. Jo, men det går bra tycker jag. Jag och Titti ses i princip varje helg och ibland kan man försöka kompa ut någon fredag så vi får en lång helg tillsammans. Under veckorna är det fullt upp så det är mysigt att få helgerna ihop, säger Marcus till Aftonbladet.